i Rapport ikväll. Region Dalarna först i landet med att införa vaccinkrav för anställda. Är man patientnära och inte vaccinerar sig, då kommer man att bli förflyttad. Regeringen vill göra det svårare att utnyttja utländsk arbetskraft. Och batterifabrik till Svenljunga kan ge 3000 nya jobb. Välkomna till Rapport. Region Dalarna blir först i landet med att ställa krav på att den som anställs ska vara vaccinerad mot covid-19. Det beslutet tog regionstyrelsen vid ett extrainsatt möte idag. Vi kräver vaccinationsbevis för covid-19 om man vill börja jobba här. Och sen får man också visa det om man jobbar i organisation. Är man patientnära och inte vaccinerar sig, då kommer man att bli förflyttad. Varför är det så viktigt för er att införa vaccinationspasset? Ja, men patientsäkerheten, det är det som är det viktigaste. Vi ska naturligtvis ha personal som är vaccinerade. För forskning och vetenskap är ju tydlig. Är man ovaccinerad så sprider man mer smitta. Man är en större risk mot om man är vaccinerad. Vi vill ju att man ska följa Folkhälsomyndigheternas rekommendationer, nämligen att det ska vara frivilligt att vaccinera sig. Det är ju det som Folkhälsomyndigheten går ut och säger. Och jag tycker, har vi en myndighet som delar med sig de rekommendationer som vi ska efterleva, då är det ju det vi också här i regionen ska förhålla oss till. Och vi är ju absolut inte emot vaccination. Vi vill bara att det ska vara en frivillighet i det. WHO uppmanar europeiska regeringen att förbereda sig på en kraftig ökning av covid-19 på grund av coronavirusets omikronvariant. Samtidigt kritiserade idag WHOs generaldirektör länders satsningar att fylla på vaccin hos redan vaccinerade, medan majoriteten av befolkningen i Afrika fortfarande är ovaccinerad. Blanket booster programs are likely to prolong the pandemic rather than ending it, giving the virus more opportunity to spread and mutate. The vast majority of hospitalizations and deaths are in unvaccinated people, not unboosted people. No country can boost its way out of the pandemic. Efter att SJ och SAS ställt in tåg och flyg den senaste tiden har många resenärer varit oroliga för om de ska kunna resa i jul. Men enligt SJ och SAS ska de flesta flyg och tåg ändå gå som planerat. Så här såg det ut på Arlanda flygplats i morse. Långa köer till incheckning och säkerhetskontroll och ett antal inställda flyg. Idag 9 SAS-avgångar på grund av sjukfrånvaro och även imorgon finns det risk att flyg ställs in. Det är inte uteslutet att det blir så, men vi fokuserar ju såklart på att få iväg alla våra flygningar som planerat med så att passagerarna kommer iväg som tänkt. Skulle det vara så att det blir ändringar så kommer vi att kontakta våra passagerare via sms eller mail och också se till att de blir ombokade till andra avgångar. Och när det gäller tågen ställer SJ in ett 30-tal avgångar per dag, åtminstone till och med nyårshelgen. Det handlar dels om ett antal regionaltåg mellan till exempel Stockholm och Uppsala och Linköping och Gävle. Några få dagar tillbaka och nu är den 22-23 så är det också några snabbtåg mellan Stockholm och Göteborg och mellan Stockholm och Malmö som bland annat påverkas. Här har vi löst det så för att alla resenärer ska kunna åka med oss nu under jultrafiken. Så har vi ställt in vissa avgångar men istället förlängt vissa snabbtåg. Så alla resenärer verkligen ska kunna komma med. Ska man packa ner extra mycket tålamod? Extra mycket tålamod kan vara bra. Vi är ju i ett läge där det gäller att vi alla hjälps åt. Och hjälps åt att hålla avstånd, använda munskydd. Särskilt när man kliver ombord och när man kliver av då det finns risk att uppstå trängsel. Vi är på väg hem till mormor och morfar i Norrköping. Har ni varit oroliga? Ja, lite eftersom vi fick höra att det är väldigt många avgångar som har ställts in. Men igår så fick jag biljetterna så att då förmodar jag att tåget är på gång. Regeringen vill strama åt invandringen av arbetskraft som utnyttjas av oseriösa arbetsgivare.
Och ett problemområde som regeringen pekar ut är byggsektorn, där fusket är utbrett. Det har ökat markant de senaste åren, skulle jag säga. Vi har hållit på med det här i nära 20 år nu, och det är de senaste 5 åren upplever jag att det har verkligen ökat. Det försvårar för oss att vinna upphandlingar och få jobb, såklart. Det är en osund konkurrens i slutändan som gör det tuffare för oss. Ja, att det är svårt att mäta sig med bolag som inte erbjuder schyssta villkor, det intygar Jessica Lövström, som driver ett företag som granskar byggbolag på uppdrag av beställare som vill ha vit arbetskraft. Byggfusket är jätteutbrett. Jag skulle säga av de utlandsregistrerade bolagen som vi kontrollerar på ansvarssäkerhet, så säger jag att det är 95%, om inte nästan mot 100%, där vi ser tydligt att man fuskar med lönskatter och sociala avgifter. Välkomna. Regeringen har lagt om migrationspolitiken. Regeringen presenterade idag en lagrådsremiss som är ett första steg för att komma till rätta med utnyttjandet av utländsk arbetskraft. Bland annat ska den som kommer hit för att jobba kunna försörja sin familj som följer med. Och det ska inte längre räcka med ett löfte om jobb, utan krävas bindande anställningsavtal. En skärpning som Magdalena Andersson presenterade på LO-kongressen i början av månaden. På så sätt kan vi garantera att den som kommer till Sverige får skäliga villkor och att arbetsgivaren kan ställas till svars om den utnyttjar människor för egen vinning. Moderaterna hade velat se skarpare förslag från regeringen. Som att lägsta lönen för att jobba i Sverige ökar från 13 till 27 500 kronor i månaden. Jag saknar till exempel helt stopp för arbetskraftsinvandring till personlig assistans. Och jag saknar det här höjda lönekravet. Men mer kommer, lovar Anders Ygeman. Regeringen vill bland annat återgå till arbetsmarknadsprövning. Alltså att till exempel arbetsmarknadens parter ska avgöra var brist på arbetskraft finns. Jag tycker att företagen i grunden ska besluta vilken kompetens de behöver, men att det är rimligt att det sker utifrån ett högre lönekrav. Den norska battericellstillverkaren Freyr Battery planerar att etablera sig i Lockryd utanför Svenljunga. Satsningen kan ge uppemot 3000 arbetstillfällen, och igår skrevs en så kallad avsiktsförklaring. Detta är Lockery då, detta är detaljplanen. Kommunchefen Magnus Nilsson beskriver jättefabriken. 1 miljon kvadratmeter, eller 100 hektar. Ja, här står han. Idag vill alla prata med Svenljungas kommunchef. Vem, när och hur? Frågorna är många. Men arbetstillfällen, det kommer det att bli. Nej, men vi säger och vi pratar lite grann och slänger oss med 3000 arbetstillfällen för den här produktionsanläggningen. En batterifabrik med upp till 3000 arbetstillfällen. Finns det folk till det? Finns det utbildat folk till det här i Svenljunga? Nej, utbildat folk tror jag inte det finns. Utan vi är nog i den här utvecklingen totalt i världen med att tillverka batterier. Och det kommer nog kompetensförsörjas både här och där. Ja, och här ska alltså kompetensen landa. Om nu allt går vägen. I måndags var den sista pusselbiten för att förvärva mark för att möjliggöra det här. Och sen har det ju gått väldigt fort då. Efter igår skrev vi de här avtalen och sen så gavs ju pressreleasen sent igår kväll då. En man sköts idag till döds på ett hotell vid Fridhemsplan i centrala Stockholm. Offret ska enligt uppgifter till SVT vara en kriminell gängledare. En stor polisinsats pågår, och enligt polisen skedde skottlossningen i anslutning till receptionen på hotellet. Den 15-åriga pojke som knivhögg sin lärare på Källarbergaskolan i Eslöv dömdes idag till sluten ungdomsvård i 2,5 år. Läraren fick ett djupt knivhugg i magen och skadades allvarligt. Och enligt Lunds tingsrätt hade straffet blivit livstidsfängelse om pojken varit över 21 år. Pojken döms för bland annat mordförsök, grovt olaga hot och brott mot knivlagen. Rapport har berättat om den nya barnfridslagen som redan efter ett halvår lett till nära 4 000 anmälningar, 200 åtal och fler än 60 domar. Och lagen välkomnas av många, men från vissa håll finns också farhågor. Att resurserna inte räcker till och inte fördelas på rätt sätt. Den frågan är ju om polis och åklagare kommer mäkta med det här, för det här innebär ju en ökad arbetsbelastning för dem.
Särskilt när det gäller att hålla förhör med barn så kräver det att polisen har resurser, särskilda barnförhörsledare, för det måste det vara som håller förhör med barn. Och jag vet att de har varit ansträngda redan innan. Från regeringens sida har vi varit väldigt tydliga i att vi har två grundläggande prioriteringar i kriminalpolitiken. Det ena är gängkriminaliteten och det andra är mäns våld mot kvinnor. Den nya lagen om barnfridsbrott har gjort det straffbart att låta barn bevittna våld mellan närstående. Och även gjort det möjligt för polisen att förhöra barn utan föräldrarnas godkännande. I söndags kunde SVT berätta att efter knappt ett halvår med den nya lagen så har antalet polisanmälningar blivit fler än förväntat. Nära 4 000 anmälningar har inkommit hittills och det är lika många som beräknades för ett helt år. Dessutom har cirka 200 åtal väckts och över ett 60-tal domar fallit. Regeringen hävdar att polis och åklagare har fått mer resurser än någonsin. Men trots det lyfts kritik, framförallt mot hur resurserna fördelas. Sammantaget så efter det att det finns tillräckligt med resurser som är avsatta för just den här typen av brott, alltså brott mot barn, de som är och för jobbar med det här också är fredade, att inte de plockas att jobba med gängkriminalitet när det behövs, för det så görs det idag. Det är polisen och åklagarna som också i slutändan ska göra den här fördelningen, vilka områden som ska förstärkas. Så vi får följa utvecklingen naturligtvis här och också vara beredda att skjuta till de resurser som behövs för att man ska kunna lösa den här uppgiften. Sveriges ekonomi har återhämtat sig starkt från coronapandemin. Ja, det var budskapet från finansminister Mikael Damberg idag. Men osäkerheten är stor inför nästa år på grund av att pandemin nu tagit fart igen. BNP, bruttonationalprodukten, växer fortare än väntat. Därmed utvecklas statens finanser betydligt bättre än tidigare bedömningar. Ja, men vi har faktiskt, när vi tittar på de prognoser vi hade för svensk tillväxt de här åren, så ligger vi faktiskt på något högre nivå än vad den prognosen vi hade innan vi hade kom in i pandemin. Hur är det möjligt att vi, trots alla dessa stödåtgärder och pengar som regeringen har lagt ut, kan stå starkare än om vi inte hade gjort det? Ja, men vi har ju satsat mycket under den här krisen, uppemot 400 miljarder kronor. Så det är klart att det är pengar som vi var tvungna att satsa i lågkonjunktur för att stimulera svensk ekonomi. BNP-tillväxten bedöms landa på 4,9% i år för att sen sjunka till 3,4 nästa år och 1,4 2023. Men framtiden är osäker, inte minst på grund av pandemin. Senast igår kom ju nya restriktioner. Ja, men vi ser att det kommer innebära att det dämpas något nästa år. Vi ser också att det spelar väldigt stor roll om det blir ett långt förlopp eller ett kort förlopp. Så det är klart att det påverkar. Men arbetslösheten är fortsatt hög, 8,9%. Regeringens bedömning är att den faller till 7,7 nästa år. Arbetslösheten, inte minst långtidsarbetslösheten, är fortsatt hög. Är inte det ett misslyckande? Men vi har just varit igenom en väldigt stor kris och redan nu så säger Arbetsförmedlingen att vi ligger på nivåer på arbetslösheten som är lika stora som det var innan krisen. Så vi har tagit igen en del på arbetsmarknaden. Men det är svårt för dem som är absolut längst från arbetsmarknaden att få jobben och det är därför som långtidsarbetslösheten fortfarande är den utmaning som verkligen präglar svensk arbetsmarknad. I USA dras nu tumskruvarna åt kring de nätbaserade betaltjänstföretagen. Bland dem finns svenska Klarna. Och Sveriges nya finansmarknadsminister ser liknande problem även här hemma. Nu ska betaltjänstföretaget Klarna kontrolleras i USA. Problem efter köpfesterna i höstas, Black Friday och Cyber Monday, har alarmerat den amerikanska konsumentmyndigheten, Consumer Financial Protection Bureau, CFPB. Fem betaltjänstföretag som tillhandahåller tjänsten Köp nu, betala sen ska nu undersökas. Ett av företagen är svenska Klarna. Köp nu, betala sen. Ser du några risker i Sverige för den här typen av betalningar? Absolut. Vi har sett under senare år en rätt snabb ökning av konsumtionslån. Och risken är ju att enskilda människor råkar illa ut. Här bakom mig på Sveavägen i centrala Stockholm ligger Klarnas huvudkontor. Vi får inget svar på våra frågor här. Det vi får är ett mejl.
I mejlet skriver Klarna att man gärna beskriver fördelarna med sin affärsmodell jämfört med traditionella kreditkort för myndigheten. Men så här fungerar affärsmodellen enligt CFPB. Affärskedjorna betalar en avgift på 3-6% av köpets värde till betaltjänstföretag som Klarna. Konsumenten kan då dela upp återbetalningen. Vackert så, men här menar myndigheten att något händer. De uppdelade köpen blir större än om de betalts direkt och kunderna riskerar att tappa kontroll över slutsumman vid flera köp. Jag tycker att företagen ska stå för en god kreditprövning. Det ingår ju i spelet när man opererar på kapitalmarknaden. Och då är det klart att man ska förhålla sig till helheten i konsumentens ekonomi. Och jag tror att i brist på sådan information så kan det lätt bli för lättvindigt. Idag startade EU-kommissionen ännu en rättslig prövning mot Polen. Kommissionen anser att landets konstitutionsdomstol bryter mot unionens fördrag genom att ställa sig över EU-domstolen. Frågan kommer att avgöras av EU-domstolen som kan döma ut dryga böter som löper dagligen. I oktober så dömdes Polen till böter för en juridisk reform som strider mot EUs fördrag. Ryska regeringskritiker flyr nu den växande politiska pressen i landet och många söker skydd i grannlandet Georgien. SVT har träffat flera av dem där, bland annat den fängslade oppositionspolitikern Alexej Navalnys nu för förräderi anklagade advokat. Во время обыска, например, демонстративно оставили мой паспорт для заграничных поездок, оставили его демонстративно на столе и тем самым, подталкивая меня в сторону международного аэропорта. Ivan Pavlov är en av Rysslands mest namnkunniga försvarare av folk som gjort sig ovän med makten. Han försvarade den fängslade oppositionsledaren Alexej Navalnys organisation tidigare i år. Men det var i fallet med en förräderianklagad journalist som han plötsligt själv blev föremål för brottsanklagelser. Vad han dessutom inte vet här är att han bara några dagar efter vårt möte själv kommer att anklagas för högförräderi. Горизонт планирования очень близкий. Я не планирую сейчас ничего дальше там года, например. Den forna sovjetstaten Georgien har många fördelar. Ett behagligt klimat, lätta visumregler, en hög grad av ryskspråkighet och mycket dåliga relationer till Ryssland. Det är en fördel om man fruktar utvisning dit. Ja, det har beskrivits som en stridström av exilryssar som kommer hit till Tbilisi i Georgien. Och här inne på Fria Rysslandsstiftelsen, här hjälper man ryssar som vill söka skydd. Nikolaj Levshits är själv oppositionsaktivist och kom hit för 3 år sedan. Han är nu koordinator här och jobbar också med ett projekt om politiska fångar i Ryssland. Как видите, их очень много. Они это не все люди, не знаю, есть достаточно известные. Вот Юрий Дмитриев, это из Петрозаводска, он из Карелии, он занимался расследованиями жертв ГУЛАГа советского периода. Не расчистили реку, не было. По ресторане Чача Тайм träffas många exilryssar. Николай presenterar oss för Maria Kuznetsova från svartlistade rörelsen Öppna Ryssland som kom hit i våras. В Москве очень угнетающая атмосфера. Потому что вокруг тебя слежка, за тобой слежка, людей арестовывают в метро, и это было очень трудное время. Bedömare är överens om att ryska myndigheter vill driva ut kritiker ur landet. Man talar idag om den största politiska migreringen sedan sovjettiden. Frågan är hur länge Georgien välkomnar dem, för trots dess konflikt med Ryssland säger många att regeringen inte öppet kommer vilja stöta sig med den mäktiga grannen. Как вы думаете, как долго вы пробудете в Грузии? Я не знаю, как долго я буду, но 3 года я уже здесь. Не знаю, посмотрим. Пока здесь.
det är bisapast. Nu något helt annat. Ett nytt amerikansk-europeiskt rymdteleskop ska enligt planerna skjutas upp på juldagen om vädret tillåter. Tanken är att det på sikt ska ersätta Hubble-teleskopet. Och forskarna ser fram emot möjligheten att se ännu längre ut i rummet och bakåt i tiden. Kanske ända till universums första ljus. Större och bättre i allt än det gamla. Nya rymdteleskopet James Webb har till exempel mycket större ljusinsamlande spegel. För målet har det sagts är att kunna se det första ljuset i universum. Det ser den här astronomen fram emot. Göran Östlin i Stockholm har länge jobbat med material från gamla rymdteleskopet Hubble. För markbaserade teleskop störs bilden av luftens rörelse. Med Hubble kunde man undvika det. Det är fantastiska bilder med otrolig förstoring och bildskärpa, men det är otroligt litet bildfält. Det är som det värsta sortens teleobjektiv man kan tänka sig. Alltså det vi ser är nålstick. Vi har tagit fantastiska bilder redan av universum, men det är små stick här och där. Hubbles första bilder var suddiga. Man upptäckte att linsen hade slipats aningens fel. Det kunde man reparera med ett slags glasögonsystem som astronauter satte dit. Men det går inte med James Webb. Hubble ligger cirka 600 kilometer över marken. James Webb ska ligga 1,5 miljoner kilometer bort. Långt bortom månens bana. Skälet är att man vill komma från störningarna från jorden för att kunna se längre i rum och tid. Vi ska titta väldigt långt bort i universum till den tid då galaxer fortfarande bildades och var unga för att kunna förstå hur den ursprungliga galaxbildningen gick till i universum. James Webb är då optimerat för längre våglängder, infrarött ljus. Och därmed kommer den också kunna se längre bort än vad Hubble kunde. Tack vare den fantastiska bildskärpan då, först med Hubble men sen med JWST, så kan man se då enskilda stjärnor, de som är ljusast, kan man se, liksom separera. Och hur blir det med det första ljuset då? Förmodligen kommer inte kunna se hela vägen så långt tillbaks, men en bra bit på vägen. Och så har vi en rättelse. I gårdagens sändning sa vi felaktigt att den danska exministern Inger Støjberg dömts till fängelse för att hon separerat asylsökande par åt. Rätt är att Støjberg dömdes för att hon beslutat att separera asylsökande par om den ena parten var minderårig. På julafton så bänkar sig många framför tvn klockan 15 för att se Kalle Anka. För det har ju varit starttiden sedan 1976. Men den som i år slår på tvn så dags får istället se årets julvärd, Tarik Taylor, tända ljuset. Och Kalle och hans vänner, de startar först 5 minuter senare. Och nu till julvädret. Hur blir det, Nils? Ja, men det kommer att bli ganska kallt, men också rätt så soligt. Och det är inte bara kallt hemma hos oss. Blickar vi ut över Europa så ser vi att det är ju sedan tidigare väldigt kall luft som har dragit ner över Balkan. Bara ett fåtal plusgrader gör att flera nationella väderinstitut varnar för de här låga temperaturerna. I väster så drar det istället upp mildare luft hela vägen upp till Storbritannien. Och den här milda luften tangerar oss och gör att vi får in ett snöområde under morgondagen. Men den milda luften, den kommer inte se så mycket av. Och det innebär också att det inte bara blir snö som faller ut med kusterna, kan bli blötsnö till och med regn, och det finns risk för ishalka, men på annat håll också frost eller lite snöhalka, så kan bli lite besvärligt just längst i söder under morgondagen. Och annars har vi en kallfront som rör sig ner över Norrland. Den här kommer att passera Svealand under natten till julafton. Då kan det bli några enstaka centimeter från den här. Sen så fortsätter den allt längre söderut. Det är ganska torr luft som följer också, vilket gör att molntäcket kommer att luckras upp. Lite mer moln just i fjällen. Och vinden som vi får här kommer vara tidvis frisk. Så man kan faktiskt ta och dra av 5-8 grader från vad termometern än visar. Så får man den upplevda temperaturen, alltså kyleffekten är så pass påtaglig. Och under resten av helgen så är det mycket moln i fjällen och delvis också i Norrland, tillfället också lite snö. Men i söder ser det ut att få bli ganska så soligt, och den här vinden, den kommer efterhand också att mojna. Lisbeth?
Tack för det, Nils. Och med det så tackar vi för oss och önskar en trevlig kväll.